Idag ska vi smaka på kombucha-te. Niklas, kan du berätta någonting om det här drycken? Alltså det är fermenterat te. Det fermenteras typ 10 dagar och det borde smaka till Sprite, mjöd, men det får du själv avgöra. Okej, då smakar vi. Det är mycket godare än vad jag skulle ha tänkt mig. Lite såhär kolsyrat och sött som mjöd. Slutkommentarer. Jag skulle ha förväntat mig att människor dricker det här bara för de här hälsoeffekterna, men det är ju faktiskt riktigt gott. Mm. Att någon skulle kunna tänka mig att dricka det här varje dag.